Så är vi då framme vid kvällens sista program här i ettan. Vi lämnar över till Sossi, Staffan och den hittills hemlige gästvärden i Måndagsbörsen. Välkomna till Måndagsbörsen. Ikväll har vi artister här både från USA och England, nämligen gruppen The Dibbies från New York, och de kommer även att ställa upp och kompa den engelska sångaren Ian Gom. Staffan Schmidt har som vanligt varit ute och gjort reportage, och den här gången så har han träffat den mycket uppmärksammade tjejgruppen. Tjena Sussi, hur kan jag se? Hej Björn. Gud, när du kommer så kommer du med besked i alla fall. Gör det. Har jag något besked? Vet jag inte. Nej, men Sussi. Var är alla prylar? Vad då för prylar? Ja, det ska ju handla om skräck ikväll. Skräcken är ju temat ikväll. Då kan vi inte ha det så här. Vi måste ju ha... Var är spindelväven till exempel? Var är alla råttorna som ska springa där? Och dödskallen och draperiet fullt nedsölat med blod? Ja, jag vet inte. Men jag tror att det här med skräcken kommer att lösa sig. Ja, men lösa sig, herregud. Någon måste ju ta hand om det där. Kan vi inte få någon som åtminstone sö... för att pulsarna ska börja bulta och nackhåren resa sig. Är det sant? Åh, dessa ljuvligt skrämmande valv. Att få återse er efter min långa dval. Åldriga byggnad är, om inte densamma, så åtminstone snarlik den där jag lekte
Lekte som barn. Som barn. Man kallade mig pigret. Varför inte vampyret, frågar ni? Det är en mycket bra fråga. En mycket, mycket bra fråga. Jag är nämligen av en viss transylvanisk ett som gör att det... Dess... Sablar. Jägarns, tänk att det aldrig ska gå. Det håller aldrig. Jag försöker och försöker. Det hjälper. Jag känner mig dålig. Jag känner mig dålig. Har ni vitlök i käket här? Är det oxfilé provençal kanske? Då är det därför. Då är det därför. Bria gör något. Ja, ja. Hur som helst, jag blev förskjuten av familjen redan vid tidig ålder. Av två futtiga anledningar. Två futtiga anledningar. De här. Jag hade inga. Jag hade inga. Precis som det skulle vara nödvändigt. Det är ingen riktigt bett i dig, sa familjen. Och gaddade ihop sig mot mig. Nej, jag har bara en. En, och det räckte tydligen inte. Får aldrig bli vampyr. Jag får aldrig bli vampyr. Det struntar jag i. Har ni tänkt på vilken dålig musik det är till alla de här Christopher Lee-filmerna? Gammal och dammig. Nej, hörru, kan vi få lite, kan vi inte köra lite ballskräckmusik för en gångs skull? Hörru, lite synt. Får vi höra? Ja, bra. Away with the last sounds of the day. There's a beat in my heart, and I know that it's the start. There's a moon in the sky. There's a moon turning me into someone real. There's an urge within me, and I know what's gonna be. There's a moon in the sky. There's a moon turning me into someone real. Yeah.
stay here, have another. Said I don't wanna know, not a little, not a bit. Cause baby, I don't go for all that. I want a good dream for tonight, and I just wanna stay here. I was a dreaming, I was on my way home, but you've been a scheming all the night long. Just a little, just a bit, but baby, I don't go for all that. Want a good dream for tonight, I just wanna stay here. Why don't you leave alone? Why don't you quit? Or try fooling some other guy, cause baby I ain't into it. Cause I'm in love with another, and she's so far away. Another. I said, I don't want to play, not a little, not a bit. Baby, I don't go far out of that. Just want a good dream for tonight. I just want to stay here. Just wanna stay here. Ladies and gentlemen, who is this? Yes, it's Ian Gong. Welcome, Ian. Hello, Stephanie. That's a warm applause. Tack. Great. You already learned Swedish, but I'm going to tell the audience in Swedish just a little bit about you so we don't have to bother about the past. Det här är alltså Ian Gom. Jag vet inte om någon kommer ihåg Brinsley Schwartz Orkester som fanns, eller gruppen rättare sagt, som fanns 1974. Nick Lowe kanske ni minns. Han var med i den gruppen och den här polaren också, Ian Gom. De bröt upp och stack åt olika håll. Ja, vad han har gjort här sen senare, det ska vi prata om. Jag vet att han har gjort 2 LP-skivor. Men vad som är intressant är vad han håller på med nu. Vad håller du på med nu? What are you doing right now when you're not playing here? I hope you said the right things then. Yes, I promise you. What am I doing here? Well, you asked me to come. That's a good answer. Now, let's see if you can answer the next question as good as this first one. I guess you're living quite close to the sheep. What are you doing among the sheep? Well, I live in Wales, which is a hilly part of Britain, where they have sheep. But I live in a little village, right, with my family, and just write songs there. It's great, quiet. You say that you write songs and you also make songs there, you record them. Yeah, I've got a little studio there, not as big as Abba's, but a little studio. Den modeste Ian berättar att han bor uppe i Welsh, eller ja, Welsh kan vi väl kalla det för, tills jag kommer på Wales heter det, där han spelar in skivor i sin egen studio. Och nästa fråga kommer att bli,
om någon kom erbjuda dig ett guldkantat kontrakt i USA, ett slavkontrakt men med mycket pengar, skulle ställa upp på det då? If you got the opportunity to make a fantastic record and career in the United States, would you leave Wales and go to the United States then? I think so, yeah, just for the experience. It'd be great. You had some experience in the United States too, didn't you, with the tea bags and all that stuff? The tea bags. Well, I just missed a cup of tea, that was all. So I sort of got on a plane and flew for about 3 hours to see some friends, went around a supermarket, bought a tea bag, sat down, not in a hotel room, put my feet up and had a cup of tea. It was great. That's a real British gentleman. Han saknade alltså sitt te så mycket så han kostade på sig en flygresa på 3 timmar och köpte en tepåse och lyckades få en äkta kopp te i USA. Det här har ju inte mycket med musik att göra, så låt oss gå till den synpunkten då. Music, what does that mean to you? I mean, not just earning money. What are you into right now? I mean, with LPs and things like that. I'm glad you asked me that, Stefan. We've got a single out at the moment called She'll Never Take the Place of You on Phonogram. I didn't quite get what you said, but something about doing a record. Record. Yes, a record that's out at the moment called She'll Never Take the Place of You. Going to be a big hit in Sweden, isn't it? Yeah. Didn't have to translate that, did I? En stor hit håller han alltså på och gör just nu. Sen är det någonting annat ganska konstigt som jag läste i tidningen idag. Vi ska kolla och se om det stämmer. Det sägs att han har spelat, gjort en låt för The Royal Scots Dragoon. Är det sant? Have you done a song that has been recorded by The Royal Scots Dragoon? Yeah, bagpipe band. What kind of a song was that? Da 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 da. That's it. Thank you very much. I hope you want to stay here a little bit longer. I just want to stay here. That was the first song, and now you're going to sing what? Hold on. Hold on? Yeah. Thank you. I've been drifting on a sea of heartbreak, trying to get myself ashore for so long, so long. Listening to the stranger stories and wondering where it all went wrong for so long, so long. But hold on, hold on, hold on to what you got.
Jag sitter bara och repeterar lite för mig själv. För mig själv alltså. Ja, det är så här att nästa inslag här i kväll är väldigt beroende av ljudeffekter. Och det är därför som jag sitter och repeterar lite. Och det är så pass viktigt med de här ljudeffekterna så jag tänkte nästan att jag skulle be audienset om lite hjälp här. Det är ingen allsång, jag försäkrar. Det är skräckeffekter, ljudeffekter i skräck. Skulle ni vilja hjälpa till här så är det väldigt bra. Man kan tänka oss att vi behöver först och främst vind. Ödslig, isande vind över engelsk hed. Kan vi få fyra bord här som låter som en isande, ödslig vind över engelsk hed? Jag vet inte, men försök förra. Nej, det är på väg. Kom igen. Ja, det låter som om ni buar, men kan vi... Och det är möjligt att ni gör det också, men... Om man gör... Jag måste ha tecken för varje grej, för jag måste hålla ordning på det här sen. Om vi gör så här... Det här är vind. Det är vind. Okej. Okay. Ja, holländsk hed. Norsk fjord eller något sånt där. Ja, okej, det får duga så länge. Vad behöver vi mer? Vi behöver ugglor i mossen. Känner ni för ugglor? Oh, det är ungefär samma ljud. Ja, det... får vi göra... Hur låter uggla? Nej, tyvärr, det där är varg. Det här får bli varg. Okej, då är ni vargungar här. 1, 2, 3, 4, 5 bord här. Bra.
Och varg, då gör jag så här, då gör jag. Då är det varg. Det är tecken för varg. Okej? Okay? Får vi se en? Det är bra. Det får duga så länge. Vad behöver vi mer? Vi behöver knarrande steg på grusgång. Hur låter det? Ungefär. Får vi höra några? Och du gör. Det är så. Det är tecknet för knarrande gång. Nej, vad heter det? Gång på grus. Får vi höra? Ja, det är riktigt bra. Riktigt, riktigt bra var det. Vad behöver vi då mer? Vi har hela fältet där som gör knarrande dörr. Det måste man ha. När den slår igen sen också. Får vi göra så? Och det är det här tecknet. Får vi höra då? Slog den igen verkligen där? Jag hörde inte riktigt. Kanske gisten. Vi kan pröva en gång till. Yeah! Just det. Då ska vi försöka göra en liten komposition av det här. Och det gör vi enbart med anledning av att vi ska få avnjuta ett konstverk i skräck. Ett konstverk i skräck, mina damer och herrar. Hans Arnold! Sveriges skräcktecknare nummer ett! Han har börjat fuska lite, han har fuskat lite grann där, så att han har börjat lite grann. Men vad ser vi? Jag kan berätta lite grann och så gör jag mina tecken och sen hänger ni på här, för det här hänger helt och hållet på er och lite grann på Hans och ingenting på mig. Så att, ja, vad har vi där? Vi har ett slott och där viner vinden. Där viner vinden. Och den viner hela tiden. Jag behöver inte göra så. Och vad ser vi? Vi ser månen. Månen. Och vad är det som svävar där uppe i himlen? Är det Olof Pall? Nej, det är det inte. Det är nämligen en ugg. Jag fick göra ugglan sen. Vad händer mer? Finns det en dörr i slottet? In till det hemliga slottet. Där vad läskigt som helst kan döljas. Hur låter dörren? De har två dörrar. Vad är det som sitter där nere med stirrande ögon? Jo, det är ännu en. Vinden! Vad hade vi där borta? Det var... Ja, just det, så kommer någon knallande där på grusgången. Läskigt nog. Och vinden viner. Fantastiskt. Tänk att vi har hjälpt Hans Arnold att göra ett konstverk. En applåd tycker jag. För det var väl färdigt? Nej. Det är inte färdigt. Men vi kan fortsätta till midnatt här så. Ja, vi kan ta det efteråt kanske. Kan du och jag sitta och... Till midnatt, då blir det bra. Om jag sitter, sitter jag och så ritar du. Det kan vi göra. Varför håller du på med skräck? Ja, jag håller på med skräck för att skrämma. Ja, det lyckas du med ganska ofta, det vet jag. Men finns det ingen annan anledning? Ja, jag håller på, eller jag börjar med att rita skräck för att jag är rädd. För vad då? Ska jag räkna upp? Ja, är det mycket? Från början. Vi börjar med lärare, präster, väldigt stora och mäktiga män, kvinnor bland. Det räcker tycker jag. Nej då, det räcker så bra faktiskt. Tror du att
vi behöver ett visst mått av skräck. Absolut, ja. Vi lever i en skräckfylld tid och vi måste vänja oss vid skräck. Och det kan man göra genom att roa sig med skräck. Man kan komma på skräckfilm, man kan titta på mina teckningar. Det kan man göra. Ja. Det är ju så att, kanske du också känner till, att även i rocken, inom rocken så har det blivit populärt, kan man väl säga, med våld och skräck. Ja. Framförallt kanske inom de här videofilmerna som görs nu. Ja, just det. Nu måste jag säga, jag tycker inte om våld. Jag har inte mycket blod i mina teckningar. Jag tycker om den där trevliga gamla Hitchcock-stämningen. Ja, visst har man sett en droppe blod här och där? Har man gjort. Ja, lite grann. Jag menar, det är klart. Man måste ta blodprov även på spöken och monster. Så att... Ja, fast det brukar inte hjälpa. Men jaha, hur som helst, det här med rocken, ja. I många videofilmer så har det blivit vanligare och vanligare med våld och skräck, som sagt. Och vi tänkte vi skulle visa ett riktigt, om man så får säga, skräckexempel på det här. Robert Palmer har gjort det, och vi varnar alla känsliga personer. Ta det lugnt när ni tittar på det här, för den här är läskig.
Peter Extra. Och låten ni hörde hette Stopp, stopp. Och nu en gammal soul classic. Som sjöng Nat Bush och Annika Boller som ställde upp och backade upp det här gänget från Göteborg. Göteborg, ja, det var inte länge sedan jag var där, det var ungefär en månad sedan, och då var det för att träffa några andra tjejer, Go-Go's heter de. Och de var här som förband till Polis, och bland det första de sa när jag pratade med dem sa de att we're independent career women on the go, vi är oberoende karriärskvinnor på frammarsch. Och det var väl kanske lite ironiskt sagt, men det ligger någonting i det i alla fall, för att det gått väldigt fint för de här tjejerna. Hamnat högt på försäljningslistorna i USA, och rockkritikerna skriver bara snälla saker om dem. Det är snälla tjejer också för den delen. Tyvärr så var det här ljudet som vi spelade in inte så bra på den här konserten, och därför tycker vi det vore orättvist mot flickorna, det vill säga Belinda, Charlotte, Jane, Gina och Kathy, att spela upp den här konserten. Istället har vi lånat en snutt heter det, ur filmen Urg, A Musical War. Så någon av er kanske redan har sett den, som visas förresten på olika diskotek runt omkring i landet. Det är förresten deras signaturmelodi vi ska lyssna på, We Got The Beat. Go-Go's förresten, som kommer från Los Angeles, hade bara sovit i 2 timmar när jag träffade dem. Och därav den uppsluppna, något fnissiga stämningen. Go, go, go! My name is Gina and I play the drums. I'm Charlotte and I play lead guitar. My name is Belinda and I sing. You're pretty Belinda and you are... I'm Kathy Valentine. I play the bass guitar. I'm Jane. I play rhythm guitar. And all together, you are the Go-Go's. Yeah. You're not very famous in Sweden yet, but you will become, I think, because you got very good critics, as far as I've read now. Is this the first time for you in Sweden, Belinda? Yeah, this is last night was the first night we played in Stockholm, and tonight's the second, you know, second night
in Sweden. But this is like our first time ever playing in Europe, period. America's a hard place to conquer, but we need to do the rest of the world too, and that's what we're doing right now, I hope. How is your strategical plan, so to say? I mean, you made a gold. Yeah, well, you made a gold record now, and a platinum coming up soon, next month. Yeah. And the plan goes after platinum, then we get double platinum and triple platinum. We're starting. We're starting. It's a good plan. Huh? We're starting to record our second album in March, and I don't know. Hopefully, that will do as well. And then after we make our second album, we're gonna release our first album in Japan and Australia and tour over there over the summer. Oh well, we're gonna tour over there soon. And then we'll probably record our third album. Then our fourth album, we'll do a tour, and then after the fourth album, we'll do another tour and record a fifth album, and then there'll be the sixth tour. And another tour. Yeah. I never get nervous. I used to get real nervous, and and I'm not going to say what I used to do, but I used to get very nervous. Please tell me. I used to kind of wet my pants. The first time? Well, that's true confession. The first time I did, I was... Well, God, you used to throw up in your mouth, and that's. And then you wet your pants. Is that true? Not at the same time. True, yeah. Yeah, it is true. Well, that's good for a start. And no, but not anymore. I've gotten over that. On the other hand, I'm trained now. Are you telling me that you're not nervous? No. I'm not. Yeah. How about the rest of you? Nervousness. I've never wet my pants in a long time. I've never thrown up. And I haven't thrown up in a long time either. You know what they wrote in the papers last night? Today, actually. Well, they said that Agneta in ABBA, she should, look at you, how to move and how to dress. We listen to ABBA. We really like them a lot. We have a lot of admiration. What kind of who does the music? Who writes the lyrics and music? Everyone writes, but on the first album, it was mostly myself and Charlotte, and Kathy has a song, and Belinda has a song. They're laughing at you. Why? Because I'm, because she's so funny. Ja, välkommen tillbaka, Björn. Vänta lite nu, det är något fint. Nej, men du blev ju du, äntligen. Den där drycken var inte så bra, va? Ja. Nej, det var en svag grogg. Svag grogg. Ja. Hur är det med dig då? Det är bra med mig. Är du nog rädd? Rädd, ja. Jag är väl lika rädd som alla andra, tror jag. Är du rädd? Ja, ibland. Mm. Det är jag. Du håller på mycket med skräck och att vara rädd och sånt där annars, även när du inte är här på börsen. Nej, man säger att jag håller på med sån här skojskräck, tycker jag är kul. Kanske för att, i någon slags självförsvar. Mot vad då? Ja, mot skräcken. Ja. Var du fascinerad av skräck när du var yngre eller har du kommit nu på gamla dagar? Nej, jag tyckte nog det var ganska ball när jag var liten också. Så här, knarrande dörrar, de som satt där förut. Ja, de var bra. Ja, jättebra. Ja, de var bättre än vargarna här i alla fall. Vargungar. Du håller på med Spök som har fått jättemycket framgång med den som du har gjort tillsammans med Bengt Palmers. Ja, det har gått bra. Det har gått mycket gått bra. Men under tiden nu, under hösten, så har du även hållit på att göra en film som inte höll på med skräck, vad jag förstår. Ja, när jag var nyfiken. Jag tyckte det skulle vara, jag vet inte hur det gick till det där egentligen, men jag tyckte det var kul att prova på det mediet också. Men det blev jobbigt eftersom jag spökade på kvällarna och skulle vara amanuens på dagarna. Det var lite jobbigt faktiskt. Ställa om sig sådär. Men det gick bra. Det gjorde det. Ja, den heter En flicka på halsen. Konstigt nog. Och det är inte en gaffel i strupen eller vad det heter, utan en flicka på halsen. En flicka på halsen, ja. På dagen och spöken på nätterna. Just precis, gom. Du hinner man inte med så mycket mer i alla fall. Nej, det var inte så mycket mer. Men det var kul. Vad blir det nu sen då? Spök ska väl gå ett bra tag till, men nu har du prövat på att vara filmskådespelare och teaterskådespelare. Ja, nej, det där med skådespelare kan du glömma bort. Jag är liksom scengångare, kallar jag mig för, vare sig det är framför kamera eller om det är på en scen, så att säga. Jag är liksom varken skådespelare eller varken på scen eller på film, men jag tycker om att göra gubbar och sådär, va. Och det är i stort sett vad det handlar om än så länge. Vad jag ska göra sen,
Det var dit vi skulle komma. Ja. Jag ska ha semester. Jag var ledig en hel sommar för första gången sedan 1964. Lycka till. Mm, det kan jag behöva. Jaha, men det blir mest plattor alltså, fortsätter. Men vi kan räkna med att vi får ha kvar rockan. Hörde du? Nej, jag hörde ingen. Där var det igen. Vänta. Som ingen har tänkt där utanför. Är det någonting där ute? Är det någonting där ute? Är det någonting där ute? Björn Skifs. De ylar fortfarande här.
Det här bakom er på scen är i alla fall The Dbs, som ni väl känner igen. Ja. De känner igen sen tidigare programmet och de kompade i Yangon, men för att det inte ska bli några missförstånd så är det så att The Dbs är från New York och har faktiskt aldrig spelat tillsammans med Yangon förrän igår. I just mentioned to the audience that you never played with Ian until yesterday. Right, we just met him yesterday for the first time. He's on the same record label that we are in England, and it was a real thrill to get to work with him, and enjoyed it very much. Great. You guys been playing together longer though. Someone told me you've known each other for 15 years or so. Right, we grew up together in a state called North Carolina, which is where cigarettes come from in America. Major contribution to the cancer industry, but anyway, we've known each other for 10 to 15 years down there, and we moved up gradually to New York, which is where we formed the Dbs. What's it like coming from North Carolina, going up to New York, being unknown musicians? Well, I don't know, it's sort of like you start out in North Carolina and you play in a lot of bar bands and you have to play a lot of other people's songs, and then you can come up to New York if you want to do your own original stuff, which is what we did, and we ended up with two albums worth of stuff coming out, which is real good. Peter säger, som är en av dem som skriver Dbs låtar, att de har som sagt aldrig träffat Dian förrän igår, men de spelar med honom för de ligger på samma skivbolag och de tyckte att det var jättekul. Grabbarna i bandet har däremot känt varandra i 15 år och har spelat tillsammans sedan de alla bodde i North Carolina, som är en sydstat i USA, och spelade på små barer där och spelade andras låtar. Och sedermera flyttade de till New York och fick äntligen göra sitt eget material och har då gjort två skivor. You're very big here in Sweden. You're actually much bigger here than you are in the States. Why is that? Well, I would just have to attribute it to the good taste of the Swedish people. I reckon. Give yourselves a hand. As I said, we have two albums out. Stands for Decibels, the first one, sold, you know, remarkably well for a debut album coming from an American group, and the new album, Repercussion, is selling very well also. And I'm not sure. You know, it hasn't really hurt us in America. We've been touring very hard. We go around in a van and we play out in the Midwest and play in the South, and it's just a much larger country and it's harder to break out. Det är alltså lustigt, för att The Dbs står alltså för decibel. De har sin största marknad här i Sverige och är mycket större här än vad de är i USA. De har alltså gjort två plattor på ett engelskt bolag och har distribuerat dem i staterna, men det har inte gått så där jättebra för dem än. De turnerar väldigt mycket i en buss och åker runt och hoppas att de nu ska få ett nytt skivkontrakt och då ska det gå bättre för dem. What will your first song be? Okay, the first song we're going to do is the new single from the album Repercussion. It's a song called Living a Lie. The Dbs med Living a Lie. Just can't talk to you.
keep up this illusion? Well, is it because I hurt too much to hurt? Or would you prefer we act like nothing's happening just to keep you from living alive? I'm living alive. Well, I'm just in a lie. Living alive. Well, I'm just in a lie. I'm living alive. Hey, I'm just in a lie. I'm living alive. Hey, I'm just in a lie. She walks into the room so late at night, shuts the window with a cry. She brushes you off and she tucks you in, plants a kiss. Think for yourself. Think it-
thank you. This is a song from Stan Smith's, it's called Bad Reputation. Reputation. Har vi något mer nu ikväll, grabbar? Då är det bara för oss att säga godnatt.